Det är knockad, kan någon komma? Fan, du är något helvete. Vad fan är du liksom? Är han vidare eller? Ja. Fan, skjutsande! Han står och dansade på mig en på! Jag är på bron. Jag har ett vapen, jag fan. Två vapen. En dockad. Tre vapen. Fyra vapen. Oj. Bra poppa här vapen. Kom igen vapen. Missar i då. Bandat. Jag kom in med... Jag kom in. I'm here. Kommer. Från tunneln. Många knockade, jag har tre knockade här killar, jag behöver hjälp alltså. Jag kommer bakom här. Fan. Du vet,